Jag heter Britta Marakatlaba och jobbar som bildkonstnär sedan 78. För det mesta jobbar jag i broderiteknik, men jag använder mig också av andra tekniker. Jag bor innanför Kiruna kommun, 13 mil nordöst om Kiruna. Jag brukar säga att jag är ett gränsfall eftersom jag är född i en nomadiserande renskötarfamilj och sen flyttar vi varje vår, sommar till norska sidan av Sápmi. Så att under en höstflyttning så föddes jag uppe i fjällen. Så jag föddes exakt på gränsen mellan Norge och Sverige. Men som same tänker jag inte på gränser utan vi rör oss väldigt fritt mellan de här länderna. Jag hade ju förmånen att växa upp i en väldigt kreativ miljö där allting var tillåtet. Vi fick experimentera väldigt mycket. Vi fick göra fel när vi klippte, när vi höll på med traditionellt Duodzi-hantverk. På det sättet lärde man också att hantera både sax och kniv. På somrarna uppe i Nordnorge så fanns ju alltså naturen och där fanns det allt material som vi behövde. Jag är väldigt tacksam över det, plus att vi hade berättandet. Vi hade en väldigt rik berättartradition. Så att alla bilder växte fram i och med att berättandet kom igång. Duodzi är det traditionella hantverket i samisk kultur. Vi växte upp med Duodzi. Vi hade materialen runt oss och verktygen. Vi var ju 10 barn. Alla höll på med Duodzi i vår familj. Berättandet har en jätteviktig plats i Duodzi. Man bar sin konst. Jag har studerat min fars ristande som han ristade in i ett saltkar. Då tog man från bockens horn. Det finstilta kan man säga i mina broderier. Jag hade en syster som höll på med broderi. Jag studerade väldigt mycket när hon upp och ner från tyget. Jag hade ju broderi när vi jobbade med traditionella kläder. Så det var alltså bruksföremål, alltså dagliga kortar som man använde. Eller mössor, där använde man ju broderi. Jag sökte ju väldigt länge efter mitt sätt att föra fram de här bilderna som jag hade i huvudet. Jag försökte då att jobba med grafik, jag tecknade, målade i akvarell. En dag, jag kommer så väl ihåg den dagen, det var hösten, så stod jag färga in tunna garner. Och sen plötsligt så klackade det till. Nu har jag hittat det. Jag ska göra exakt så som målaren gör. Jag ska måla med nål och tråd. Och när jag väl hade funnit det där, och då hade jag i alla fall sökt det här säkert i 10 års tid. Alltså jag föddes på nytt. Jag var så överlycklig att jag hade hittat någonting som jag kunde få fram de här bilderna med. Så gick det till. Det är ju så här att när jag startade med mina broderier efter det att jag tog min examen på HDK i Göteborg, så för mig var det, jag tänkte så att jag ska dokumentera. Jag ska dokumentera om det samiska livet och den miljön som jag har vuxit upp i. Så det blev väldigt mycket vardagsbilder i början. Men eftersom jag hade vuxit upp med berättandet, där samisk mytologi var väldigt central, så gick jag ett steg vidare och började att brodera de bilder som jag hade fått in i mig som barn. Men sen har det ju också ändrats. Så med tiden har jag tagit in politiska bilder. Så att jag jobbar ju väldigt mycket med just det som händer i världssamhället idag. Som gruvexploateringar. Alltså det är väldigt mycket vindparker som byggs. Väldigt mycket skogar som skövlas. Till slut så tänker man, men var har vi plats kvar att jobba med inom renskötseln? Och försvinner renskötseln, då försvinner väldigt mycket av den rika samiska kulturen. I den samiska mytologin har vi inte manliga gudar utan det är bara kvinnliga. Och vi har dels dörrgudinnan, Oksahko, och sen har vi jaktgudinnan, Juksahko, och sen har vi fruktbarhetens gudinna, Sarahko.
Men de i sin tur har en urmor över sig som berättar för de här: hur bör ni handskas med naturen? Hur bör ni förfara er mot era medmänniskor? Hur ska jakten gå till? Man kan inte jaga hur som helst heller, utan man får be om lov. Kan jag ta det här nu? Och sen tackar man för det. När jag bodde i Göteborg så hörde jag talas om att det fanns en del unga samer som höll på att tog utbildning i Oslo. Så jag tänkte att jag söker upp i alla fall speciellt en person vars namn jag fick, Synnøve Persen. Och vi kom i en väldig diskussion om att vi är färdiga snart med våra högre utbildningar. Jag tycker vi åker hem upp till Sápmi och dels så kan vi ju bilda en konstnärsgrupp och vi bildade MASI-gruppen. Och sen körde vi också igång med Nordisk samisk konstnärsförbund, att vi organiserade oss. Vi flyttade alla upp och började att jobba med det här. Eftersom man planerade att dämma Alta älv som också rann genom den här byn där vi höll till i Masi. Så för oss blev det naturligt att ingå i den här aktivistgruppen, så att vi var ju där och demonstrerade och satte oss ner. Ja, nu var det så att när jag satt där och såg den här norska polishären komma över fjället, för de var ju 600 till antal, det var ju de hade plockat hela Norges poliskår upp till Alta för att skingra demonstranterna. Och när de kom över fjället så kom jag plötsligt ihåg min mammas ord att överhögheten kan man ju likställa med kråkorna. För kråkorna, där de far fram, de är ju väldigt glupska. Och det kände jag när de här polismännen kom. Efter ett tag var det kliniskt rent i hela den här, där demonstranterna hade suttit där. Och jag tänkte kråkorna är en bild som jag måste göra väldigt fort, för det är väldigt aktuellt nu. Men summa summarum, om jag blickar tillbaka till 81, så är kråkorna fortfarande väldigt centrala. Så kråkorna har haft en väldigt central roll i samisk politik. Nu var det så här att det var ju Koro, motsvarighet till våran statens konstråd, som beställde det här. Det här hänger ju på universitetet i Tromsø. Så tänkte jag, området Tromsø, här har vi ju flera olika samiska kulturer, om man kan säga, som möts. Då är det renskötseln och det är sjösamisk kultur och jordbrukskultur. Så jag tänkte att i det här broderiet så ska jag berätta om historien. Så jag tänkte att jag börjar med att brodera urskog, alltså björkskog. Och mellan varje stam så kikar ansikten fram. Och där är arktiska djur. Och framför dem så åker människor på skidor. Och det är jägarfolkets samer innan renskötseln kom till. Men så småningom upptäcker man att om vi tämjer renarna, då kan vi dels få dragdjur av dem, men vi kan också få ut material. Vi kan få ut alltså mat ur det här. Så att då börjar hela bilden med väldigt lång renrajd. Alltså renrajd innebär att det är renar som drar slädor efter sig. Och sen går tiden, så kommer den här moderna delen in. Det som handlar om skotrar och... Så att då löper den hela tiden fram till den politiska händelsen 1852. Då samer reste sig ur dyngan och tågade mot Kautokeino och gjorde uppror mot överhögheten.
Men i verkligheten brände man inte ner kyrkan utan man brände ner handelsboden. Jag valde att i broderiet bränna kyrkan för kyrkan har varit väldigt stor bromskloss gentemot samisk kultur och gjort väldigt mycket oförrätt mot oss. Och sen efter det så blir 2 samer halshuggna i Alta och forslade ner till på den tiden Christiania. Sen slutar ju hela den historiska biten med de här 3 gudinnorna som knäböjer och ber om att förhoppningsvis så ska samisk kultur få fortleva. Att vi får finnas till, att vi får utöva de näringarna som vi har. Och sen kan man börja läsa bilder från vänster sida som handlar om samisk stjärnhimmel och mytologi. Stjärnhimmeln var ju någonting som vi lärde att läsa av som barn. Och månen var ju den stora lampan som lyste så att då kunde man flytta även fast den var väldigt mörkt. Samtidigt så hade man ju också solens symbol nämnde man som himmelens drottning. Så man hade fortfarande de här kvinnliga uttryckssätten också i det här med att beskriva stjärnhimlen. Polstjärnan är väldigt viktig, himlastöttan. Den är ihop med 3 klykor, ungefär som kåtan. Har du inte 3 klykor och lägger de här stängerna på så rasar den ihop. Och det är samma med också polstjärnan, himlastöttan. Jag brukar säga så att mytologin är ingenting som jag är läst till utan det har jag fått genom modersmjölken. Och det är jag väl evigt tacksam för. Och de bilder som jag jobbar med idag, det är ju väldigt mycket mytologin som ska ledsaga oss människor till att leva på ett hållbart sätt, framförallt gentemot naturen och de resurserna som vi har. Och i samisk kultur har vi aldrig ägt markerna utan de har vi fått låna. Och de ska vi lämna efter oss till kommande generationer. Och idag är jag väldigt orolig för att vi kommer aldrig att kunna lämna det här till våra kommande generationer. För det är utomstående stora bolag som inte har en minsta känsla för det som vi har vuxit upp med. Om jag ser på mina tidigare broderier så var det väldigt mycket stygn hela vägen. Med åren så har det förändrats så att man får in en annan teknik. De här sista åren har jag ju börjat att jobba väldigt mycket. Jag gör som akvarellisten. Då målar jag på tyget. Och sen också då att jag färgar in väldigt mycket tunna tyger så att jag jobbar väldigt mycket lager på lager idag. Det är ju det att jag jagar ju. Jag är som en orm. Jag snokar runt efter material och hittar ett fint material så jag tänker wow, här har jag hittat någonting. Så har jag fått mina såna här presenningar, alltså båtpresenningar som kan vara väldigt fina som tidens tand har lekt med. Och samma är det med såna här gamla säckar från andra världskriget. Det är gamla mjölsäckar som tyskarna hade. Och det är ju lite historiskt för att de här säckarna kom ju över till Norge, transporterades genom Sverige, absolut den mörkaste historien i vår svensk historia. Samer kom ju i kontakt med tyskar så att de gjorde byteshandel. Så det var väldigt många som hade sådana säckar hemma. Jag vände och vred på de här säckarna. Jag tänkte jag kan ju använda det här till någonting men jag vet än idag inte vad jag skulle använda det till. Men så hände detta på Utöja 2011. Och så tänkte jag men här kan jag koppla ihop 2 historiska händelser. Så att då började jag att jobba med en säck som jag använde som dörr. För att man vet ju aldrig vilka dörrar man öppnar när man kommer till en ö. Men i samisk kultur har man alltid sagt åk aldrig till en ö som står så där. För händer det något där, du kommer inte därifrån. Så att jag bildade min egen bild
och broderade den här dörren med ön och alla som slängde sig i vattnet. Och då använde jag hans örnens vingspets som kul, alltså pistolskott som kom ut ur vingspetsarna. Sen tänkte jag att men då gör jag det här som en cirkel så att det blir som att man öppnar dörren till den här ön. Ja, men jag är jätteglad över att det inte kom när jag var 30 år, för då tror jag kanske att jag skulle ha fått spärr. Jag har jobbat över 40 års tid och kunnat jobba i lugn och ro. Det är sådana som besöker utställning som aldrig har öppnat museidörr. Och då kommer de och säger till mig, nu först förstår vi vad du håller på med. Det är inte farligt då att se på utställningar, utan man tittar på utställning och så bildar man sin egen uppfattning om det. Det tycker jag är fint.